I början av juli år besökte vi Ängeby gård strax utanför Köping. Lantbruket, som främst bedriver mjölkproduktion men även spannmålsodling och vall för foder, hade redan då drabbats hårt av våren och försommarens värmebölja och omfattande torka. En nästintill obefintlig vårsäd och en kraftigt reducerad första skörd av vall gjorde att bröderna Andersson, som även driver Västerby gård utanför Arboga, var påtagligt bekymrade över fodertillgången inför vintern och våren. Första skörden som vi tog i slutet på maj vart väl ungefär 60-70% mot normal skörd, och nu väntar vi på att vi ska kunna komma igång med andra skörden, men den ser ut att bli mellan 20-30% på normal skörd, så att det kommer väl fattas en tredjedel foder i vinter. Ja, sommaren 2018 slog hårt mot det svenska lantbruket. I mitten av augusti hade 85 kommuner utfärdat generella bevattningsförbud och över 100 ytterligare uppmanade till stor försiktighet. Och de vårsådda åkrarna var på många håll redan brända i dubbel bemärkelse. Grödorna var bruna istället för frodigt gröna, och ganska snart stod det klart att det inte skulle bli någon skörd att tala om ens någon skörd alls. Men den här sommaren har slagit väldigt olika över landet. På vissa håll, främst i de norra delarna, har situationen i det närmaste bedömts som normal. Men i södra Sverige, med Öland och Gotland, och även i områden här i Mälardalen, har det varit och är fortfarande i det närmaste katastrof när det gäller spannmål och fodertillgång. Men det har som sagt varit stora lokala variationer. Och för bröderna Andersson, Henrik, Patrik och Erik har de lokala skurarna oftast hamnat rätt. Det var väl lite, jag ska inte säga panikslaget, men en bekymmersamt läge. Vi visste ju inte riktigt vad vi skulle göra för att få foder att räcka till. Nu kom det ju regn i sista dagarna i juli. Började det komma regn, och sen har det ju fyllt på lite vart efter. Så att det ser förhållandevis bra ut nu. Vi fick 40 mm i 30 juli. Och den var ju, det är ju åskurar, och det kom ju väldigt lokalt. Vi fick här, och ett par kilometer bort kom det just ingenting. Så att lyckligt lottade, ja, verkligen. Regnet i kombination med en i övrigt gynnsam sensommar har bidragit till att den tredje skörden av vall blivit fullt godkänd. Det gör att Henrik och hans bröder nu kommer att klara sin fodertillgång under vintern. Men i kapp ekonomiskt är de inte. Ja, kostnadsmässigt på skördetapp och på det vi har fått lov att ta som helsäd, alltså spannmål som vi har hackat ner som vi normalt skulle tröska, så ligger väl tappet där på en 600-700 000 ungefär. Och då har ju ändå priserna på spannmål, våra försäljningspriser har ju gått upp ganska mycket mot förra året. Så att det har ju kompenserat en del, men inte fullt ut. Intäktsbortfallet av sommarens torka har beräknats uppgå till över 10 miljarder kronor för de svenska lantbrukarna. Att jämföras med omsättningen ett normalår som brukar landa i spannet runt 40 miljarder kronor. Således ett bortfall på drygt 25%. Dessutom har foderpriserna stigit i höjden och tillgången är mycket begränsad. Som vi tidigare berättade så blir det heller inget överskott av spannmål för Henrik Andersson och hans bröder, då den klena vårsådden fick hackas ner till foder istället. Hur lång tid tar det, tror du, innan ni är kapp och är i balans efter just det här torkåret? Det har vi väl inte något närmare analyser på, men nog kommer det kännas nästa år, det kommer det göra. Foder är ju inte så bra som det brukar vara med tanke på den volymen som varit, och helsäd är inte heller något som vi normalt fodrar med. Så att där kommer vi säkerligen tappa en del i mjölkproduktionen. Så att det tar något år innan man hämtar igen det. Vi är som sagt ganska glada att vi får ihop en ordentlig tredje skörd nu som räddar upp en del. Men han tror inte att de behöver söka något stöd från Jordbruksverket. Man får ju räkna med såna, kanske inte riktigt med såna här år, men att det blir år där det blir besvärligt med torka, det har vi fått lärt oss att leva med och kanske få leva med framöver med.